Hej. Jag hoppas ni tycker om hundar, för det gör jag. Och därför ska jag berätta historien om Lady och Lufsen. Och du kan själv läsa tillsammans med mig i din bok. När du hör det ljudet, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Lady är en cocker spaniel. En mycket fin hund med mjuk glänsande päls och långa mjuka öron. Hennes matte heter Malin och husse heter Jim. De är mycket snälla människor och de älskar lilla Lady. Lady har en fin korg att sova i och runt hennes hals hänger ett halsband med skattemärke. Det bästa av allt tycker Lady att få ligga i mattes och husses säng. Hon sover mycket bättre där än i sin egen korg. Och matte och husse tycker att hon är så söt när hon ligger där så att de låter henne ligga kvar trots att en hund egentligen bör ligga i sin korg. Varje morgon springer Lady ner för trappan och hämtar tidningen. Hon tar den försiktigt i munnen och springer sen upp för trappan igen och lämnar den till husse. Då får hon beröm och blir så stolt för att husse och matte tycker att hon är duktig. Ladys bästa vänner heter Trofast och Jock. Precis som Lady bor de hos sin matte och husse och de har också halsband med skattemärke och varsin skön korg att sova i. Trofast är en stor, snäll blodhund. Det sorgliga med honom är att han har förlorat luktsinnet. Men det är ingenting att låtsas om, för om han sa något om det så skulle Trofast bli väldigt ledsen. Och det vore ju synd. Jock är en skotsk terrier av fin familj. Men det finns en annan hund i trakten också. Han heter Lufsen och han har varken husse eller matte. Jag är fri och gör vad jag vill, säger han stolt. Och halsband och skattemärke, det behöver inte jag. Jag klarar mig bra ändå. Men var sover du någonstans? Frågar Lady. Och vem ger dig mat? Äsch, det ordnar jag lätt. Jag sover lite varstans och alltid har jag någon god vän som ger mig en skål mat eller ett köttben. Oförskämd, han är fräck, men förförisk, och jag hoppas han förblir det jämt. Han är fräck, han är slarver, han är en usling, han är en sprätt, men trots allt är jag käring, ja, fast jag själv just inte haft det lätt. Han vet aldrig när han dyker upp. Han är en hänsynslös herre. Men fast han är en malisk, så vill jag att han var värre. Han är fräck, han är en stryker. Det är allt man säger kan. Men vad gör det? Han är tjusig. Önskar att jag var likadan. Det är nog bäst här hemma hos matte och husse i alla fall, tycker Lady. Ja, säger Lufsen. Du har det nog bra nu. Men vänta bara. Snart kommer en liten baby i familjen. Och då får du snart se på annat. Det där som Lufsen hade sagt om babyn oroade Lady. Och det kom verkligen snart en liten baby i huset. Matte och husse är visserligen fortfarande vänliga och snälla mot Lady. Men de har inte tid med henne längre. Gå ut och lek i trädgården. Jag har inte tid med dig nu, säger Matte ofta. Och så pysslar hon om babyn istället. Lady känner sig övergiven. En dag kommer tant Sara på besök. Tant Sara tycker inte om hundar. Därför säger hon, hundar ska vara utomhus och man vet aldrig om de bits. Så därför ska de ha munkorg på sig. Stackars Lady. Hon kan inte förstå varför man tvingar henne stå bunden utanför huset alldeles ensam och med den där otäcka munkorgen på sig. Hon skulle ju aldrig komma på idén att bita någon. Oh, vad Lady är olycklig. När Lufsen kommer säger han, hej lilla. Åh,
mycket starkare. Vi måste få av den där. Lufsen biter i repet som Lady är bunden med. Och det går av. Men hon har fortfarande munkorgen över nosen. De ger sig iväg till Lufsens vänner. Ja, här är det. Så logiska. Visst. Nej, nej. Den här vägen. Följ mig. Lady förstår inte varför Lufsen tar med henne till en djurpark. Titta, en bäver. Förlåt att jag står. Jag undrar om du vill göra oss en... Den flitiga bävern avbryter honom för han tänker bara på arbete. Men till slut lyckas Lufsen förklara historien med munkorgen. För att få bort den så tar bara remmen mellan tänderna. Få här! Just så, min vän. Avbit bort! Ser du? Bäven biter så hårt i lederämmen och när den går av rullar han ner för hela backen och hamnar pladdask i damm. Men är lycklig. Titta, det finns en stor, stor värld där nere som inte är staket omkring. Där 200 kan hitta alla möjliga äventyr. Mm, det låter underbart. Men? Men vem ska vakta bäven? Duvan, kom med. Jag följer dig hem. Kommer till Ladies hus, ser de att det slår upp lågor från köksfönstret. Något brinner där inne som inte borde brinna. Lady blir alldeles förskräckt. Babyn, skriker hon och rusar in i huset tätt följd av Lufsen. Vi måste rädda babyn. Lufsen stannar vid babysängen och håller vakt, medan Lady rusar in i sängkammaren för att väcka husse och matte. Hon skäller allt vad hon orkar. Först blir husse och matte förargade över att Lady skäller sig där. Men så upptäcker de att det luktar rök. Och då förstår de att allt inte står rätt till. Duktig flicka, skriker husse när han rusar in i köket för att släcka elden. Lufsen har hela tiden suttit och vaktat babyn sen. Och när husse får se honom säger han: åh, du tycks vara en bra vakthund. Det hade kanske inte varit så dumt att ha en sån i huset. Skulle du vilja stanna hos oss? Det vill Lufsen gärna, för det betyder ju att han också får vara hos Lady. Nu har vi fått ännu en ny familjemedlem, säger Matte. Så nu får vi skaffa halsband och skattemärke till Lufsen också. Ja, men så har vi också två vakthundar till babyn, säger husse. Och trognare vakthundar får man nog leta efter. Och snart får Lady och Lufsen ännu mer att göra. Tillsammans har de nämligen fått 4 söta, lekfulla valpar. Och såna små yrväder gäller det att ständigt hålla ögonen på. Och
à la sienne origine, t'es nature belle à ma belle. Tu es la fronde en tu es cor, venir en notte nus vicum. Meni ans ner et sus win, id est rol scarife tum. Oh,